Vinny Junior. Jag heter Filipe Guzmán och jag spelar i DFF, Brommapojkarna. Och har du någon fotbolls-lookalike? Vem är det i så fall? Skulle säga Vinny Junior. Vinny Junior. Det är ändå lika, alltså. Jag skulle ge det en 8 av 10. Har du någon fotbolls-lookalike? Ja, jag skulle säga antingen Victor Gyökeres eller Den Heisen i Bournemouth. Och har du någon fotbolls-lookalike? Ja, det är Maradona. Maradona. 6 av 10. Okej. Vem är din fotbolls-lookalike? Dybala. Bra, den var jättebra. 10 av 10, bäst hittills. Vem är din fotbolls-lookalike? Bergvall. Lukas Bergvall. Den var bra ändå. Fast 6 av 10. Och vem är din fotbolls-lookalike? Martinez.